Idag ska vi träffa Johan här inne på Sweden Indoor Golf. De har gjort en stor satsning den här vintern för att vi ska kunna spela golf hela året runt. Det vill säga när säsongen tar slut, då sticker vi in här och så fortsätter vi med riktigt bra klubbdata, med riktigt skojiga prylar. Så häng med ska vi kolla. Du behöver ett par skor, du behöver dina klubbor och så behöver du en kod för att komma in. Som du givetvis får i mobilen. Häng på! Så, vi har hittat in i hallen. Ja, det är helt underbart, Peter. Tack för att jag fick komma. Ja, jättekul alltså, verkligen. Ja. Och vi hör regnet. Ja, det är så här det ska vara, va? Perfekt golfväder. Heller regn ute, ja, då går man in i värmen. Ja, perfekt. Ja. Ja, riktigt härligt. Och det är väl lite det som jag kan tänka mig är idén, att få ett helt år av golf. Ja, så är det. Alltså, stora problemet för oss som är riktiga golfnötter, det är ju att få lystmötet tillfredsställt under vintertid. Hela upprinnelsen till alltihop är egentligen det. Vi saknar golfen så mycket under vintern. Ja. Nu har jag förstått Johan och Johan. Ja, stämmer. Vilka är Johan och Johan? Två nära kamrater som den gemensamma nämnaren är ju kärleken till golfen också, såklart. Vi är två entreprenörer. Det är som, vi jobbar som egna företagare bägge två. Och det var kanske det som gjorde att vi vågade gå in och satsa i det här projektet då. När började den här satsningen? Jag har ju spelat lite simulatorgolf då, eller provat simulatorer inomhus vintertid. Och även stått och slagit i nät och sådär. Men inget har riktigt hållit måttet. Ja. Så vi har satsat stort på utrustningen. Så det är en väldigt precis utrustning. Ja, och det känns ju som jag har faktiskt tjuvtränat lite tidigare och det funkar ju extremt bra. Mm. Snyggt! Ja. Man kan bli medlem som sagt, var det en golfklubb eller hur tänker inte man än, på den här? Inte än, vi skulle vilja ha det. Ja. Men då måste man ha, som regelverket ser ut, så måste man kunna erbjuda en golfanläggning. Vi tycker ju att vi kan erbjuda 15 golfanläggningar. Ja. Vi har 15 banor man kan spela här, så det är lite e-sport. Så det kan vi än så länge inte. En klubb på det viset och bli medlemmar i Riksidrottsförbundet och så. Där får vi ju se på lite sikt om vi kanske kan lösa det på någon vänster. Men man kan bli medlem i Sweden Indoor Golf. Just det. Och det är ju en start. Ja, just det. Mm. Och fixa ett årskort så man kan bara dra hit och spela. Mata på mycket golf. Helst. Inte riktigt hur mycket som helst, men mycket golf. Det är verkligen överkomligt. Ja. Pris, alltså. Jo, så är det. Coolt! Mm. Ska vi... jag måste få testa. Ja, nu ska vi lira. Vi kör en match. Ja, det gör vi. Snyggt! Stay tuned. Vi kör! Så satsningen igång för något år sedan eller var vi slog upp portarna här i höstas i november. Mm. Men tankarna startade ju egentligen ett år innan där då. Mm. Och vi tryckte väl egentligen igång knappen ordentligt i
ja, vi var sena ute och bestämde oss att vi skulle köra. Jag tror det var i juni eller så. Och då skulle vi börja bygga allt det här inne. Hela härligheten. Ja, och vi skulle ju inte bygga själva. Men så vart det. Det är ju unikt. Det är ju ingen som har byggt på det här sättet som vi har gjort. Så det var ju trial and error. Uh-huh. Jag vet att det finns 25 stycken GC Quad som det heter, sålda i Sverige. Ja, just det. 10 stycken står här i den här hallen. De andra är styck sålda. Så att det finns ingen hall med sån här utrustning. Om man tittar världen, hur stort är GC Quad? Liksom, alltså, för som vi pratade om tidigare så kommer man kunna tävla förhoppningsvis i det här då? Ja, det är ju hela idén. Ja. Så vi ska ju ta golfen så att den är trovärdig inomhus. Vi ska kunna spela tävling inomhus. De här maskinerna, du är inom en fot i precision från 150 meter någonstans med ett slag. Så att det är väldigt, väldigt precis. Tävling hela året om. Ja, det är underbart. Det kommer bli något. Ja. Tänker oss då en medelgolfare, eller kanske till och med en nybörjare, har man någon nytta av att komma hit? Ja, jämfört absolut. Med liksom att det finns ju ändå inomhus golfbanor. Ja, låt mig säga så här, att jag tror att har man kul samtidigt så ökar ju sannolikheten att man spelar mer. Liksom. Ja. Och jag tror som nybörjare är det kanske ännu roligare att se vart bollen tar vägen. Mm. Ja, stå och slå in i ett nät och vet man ju kanske inte vart den. Nej. Och särskilt om man är ny då. Hur mycket statistik kan du få ut? Oj, ja, det är ju galet mycket. Vår idé är ju att man ska spela golfbanor. Och då är ju egentligen bara vart bollen har hamnat som är det viktiga. Mm. Men vill man träna som du är inne på lite grann och vad det är för data man kan få ut. Så all tänkbar bolldata och all tänkbar klubbdata. Eftersom det här är ju då fotoutrustning som sitter i de här maskinerna. 4 stycken höghastighetskameror som smäller av 10 000 bilder per sekund vardera. Det är ju läckert. Ja. Jag har ju varit inne på ert Instagram. Mm. Snyggt Instagram. Ja, tack. Ja. Skitskojigt att följa när man ser. Kolla Instagramen, följ Instagramen. Ja. Får ni mycket skojigt. Där står det utprovning/demodagar, de olika märkena. Just det. Hur funkar det? Jo, vi försöker ju få hit de stora klubbtillverkarna så de kommer hit en gång under vintern. Och då bokar man upp sig på en lista kostnadsfritt och sen är det bara att testa ut årets nyheter. Mm. För vem som helst egentligen? Ja, för vem som helst. Ja, ja, absolut. Killarna som kommer från klubbtillverkarna, de kan ju det här och de hjälper ju nöst. Och kan de ju mäta och se hur mycket spinner bollen, var är träffbilden och så vidare. För en nybörjare kan jag tänka mig, det känns galet läskigt att komma hit. Det är klubbtillverkare, man blir omhändertagen. Och... Ja. Gud ja. För vi har personal här som möter upp, som hjälper liksom, kunderna igång första gången. Och jag har tagit emot ett antal som aldrig har spelat golf förut. Så det här kan ju också vara ett sätt att introducera golfen för dem. Vi tar det då. Vi kommer hit. Mm. Har med sig ett par rena skor. Ja, det är ju underbart. Alltså, för den här blåa mattan vi puttar på, den vill man ju gärna att den ska vara perfekt, va? Kod får man. Ja. Om det inte är öppet. Mm. Här finns det ju öppettider också. Precis. Grannhallen har ju
vissa öppettider, så då tar man sig in. Men annars är det kod. Ja. Bara slå in. Ja, du bokar, bokar in tid på nätet och så får du bekräftelsemail och där har du en PIN-kod till ytterdörren. Ja. Och så tänds skärmarna upp för den tiden som man då har bokat. Och sen är det lira på en maskin och så puttar vi i mittgången. Jajamän. Utnyttja härligt. Ytorna. Ja, men precis. Och tävlingsspel finns för den som är sugen. Absolut. Och det går att koppla ihop maskinerna. Jajamän. Man kan alltså gå en 10-boll om man vill. Och man går ledigt 18 hål under en timme. Ja. Det är häftigt. Ja, det är ju... 10 spelare, 18 hål under en timme. Mm. Det är expressgolf om någonting. Ja. SM, VM. Ja, nästa steg. Visioner. Ja, det vore ju häftigt. Ja, vi skulle vilja ta det så långt faktiskt. Ja. Vi får börja med ett klubbmästerskap här. Det är bara in, boka, gör ett konto, kom hit. Behöver man hjälp? Så är vi här. Vi har ju bemannat 6 timmar om dagen, vardagar. Och på helgerna nu så ska vi försöka få in någon. Men normalt sett så tycker familjerna att jag och Johan ska hålla oss hemma på helgerna. Ja, det låter väl som att det kan ni få. Ja. Och det känns som att ni svarar snabbt på Instagram också. Skulle man ha en fråga så kan man alltid slänga iväg ett mejl eller en Instagram-fråga. Absolut, och jag upptäckte att man kan ställa frågor på Facebook också. Det visste jag inte, men det poppar upp helt plötsligt. Så det har jag lärt mig hur man gör också. Snyggt. Ja, mejl går ju också. Exakt, det gamla hedliga mejlet. Där har ni det. Sweden Indoor Golf. En galet bra hall, öppen i alla fall... Till, en månad till. Ja, till sista mars sista har vi mars. Garanterat öppet. Garanterat sista mars, där har ni försäsongen. Och sen kan ni alltid se till att hitta en sån här maskin ute på golfbanan. Mm. Stort tack! Varsågod, jättekul att ha det här. Ja, det gör vi. Så där, Golffebers första avsnitt är klart. Ni har precis sett på det. Ge en tumme upp om ni gillar det. Se till att kommentera nedanför vad ni skulle vilja se mer av så vi vet vad vi ska göra. GC-kod. Hallen stänger för våren. Sommaren står inför dörren. Våren är här. Men det trevliga med de här prylarna. Så varför inte ta chansen? Se till att fixa en sån här maskin på din golfbana. Och sen har du alla chanser att få klubbdata, bolldata, även på rangen utomhus. En lätt knapptryckning och så är man igång. Svårare ska det inte vara. Nu rockar vi. Tills vi syns igen. Ha det gott!